Hej! Vad roligt att ni är många här. Det var någon som sa här för en stund sedan att det är mer folk här inne än det är ute på gatorna. Det stämmer nu lite. Det är lite tunt här ute nu. Hörrni, när jag är här så har jag kontakt med min arbetsplats här. Då kan till och med fatta beslut, men jag läser handlingar. Jag får i löpande information om vad som händer. Fantastiskt bra hjälpmedel. Jag sköter privat mina bankkontakter här också. Betala räkningar, det kan jag göra 11:30 på kvällen om inte jag har hunnit innan. Numera så sköter jag min deklaration över nätet, precis som alla ni andra fantastiska möjligheter. Men hittills är det så att socialtjänstens klienter, alltså de invånare som använder sociala tjänster, har förvägrats denna möjligheten. För vi ligger långt bak i socialtjänsten i hela Sverige. I Helsingborgs stad så har vi bestämt oss för att ändra på det. Och börja digitalisera socialtjänsten också. Allt för att egentligen ge ökad nytta för de vi är till för och skapa mervärde. Jag heter Daina Åbinger, jag är socialdirektör Helsingborgs stad. Och nu så ska ni få lyssna på ett seminarium som vi har satt ihop här. Och jag vill jättegärna att fler kommuner anammar det här så att vi är många som prövar på olika sätt. För det är så vi tar oss framåt. Ni är hjärtligt välkomna allihopa. Så lämnar jag över till Kalle här. Roligt att vara här. Kalle Pettersson heter jag och är utvecklingschef, kvalitetschef i Helsingborgs stad inom socialförvaltningen. Och vi jobbar mycket med just den digitala utmaningen som vi har inom det sociala arbetet. Det har gjort det under ganska lång tid tycker jag nu, men på något sätt har inte det arbetet kanske burit frukt förrän det senaste året. Så vi har adresserat frågan väldigt länge för att det är ganska, vi tycker att det handlar mycket om att ska man komma någon vart vad det gäller digitaliseringen av just det sociala arbetet, så handlar det mycket om kommunicering, att på något sätt kommunicera ut det här budskapet att vi måste ta oss någonstans och vad är det vi vill göra. Och när vi diskuterar digitalisering i Helsingborg så pratar vi väldigt mycket om att digitalisering är egentligen bara ett verktyg för att nå det övergripande målet, och det övergripande målet är ju alltid att invånaren, kunden, klienten, brukaren, vad man vill kalla den, ska känna ett mervärde, så stort mervärde som möjligt av den tjänst som vi faktiskt erbjuder. Och i det så ser vi de digitala verktygen som en väldigt essentiell punkt i det. Och innan jag bjuder upp panelen här tänkte jag bara berätta lite vad det är vi har kommit, hur långt vi har kommit i Helsingborg. Och målet är ju att vi ska kunna erbjuda egentligen alla våra tjänster som vi idag erbjuder rent fysiskt, att vi ska kunna erbjuda dem som en digital tjänst. Det handlar egentligen om att vi ska kunna få en kontakt med en klient digitalt och sen ta den genom hela vår förhandsbedömningsfas, utredningsfas, behandlingsfas och avsluta helt och hållet digitalt. Det är egentligen målet. Men det är inte så att vi alltid ska göra det, att vi bara ska ha digitala kontakter, utan vi vill på något sätt kunna erbjuda de digitala kontakterna till de klienterna som vill ha de digitala kontakterna och känner att det är ett bekvämt sätt. Medan vi har kvar de fysiska mötena och det vanliga helt traditionella sociala arbetet för de klienter som vill ha det. Så målet är att kunna bygga upp egentligen tre parallella spår när det gäller våra tjänster. Ett spår som är det klassiska och det traditionellt sociala fysiska mötet. Vi har ett spår som är det helt digitala mötet och vi har ett spår som är en blandning där man kan välja lite utifrån hur man känner och vad man tycker passar bäst som klient. Att, ja, men i de här delarna vill jag ha det digitala mötet, i de här vill jag ha det fysiska, så man kan pussla ihop sin egen kontakt med oss helt enkelt. Och i dagsläget så har vi en utredningsform som vi kan erbjuda helt digitalt. Vi har möjlighet för klienter inom vissa områden att boka sina möten med oss digitalt. Vi ligger väldigt nära att kunna erbjuda någon form av liknande mina vårdkontakter som sjukvården har, där man kan se sina journalanteckningar digitalt. Man kan titta på all dokumentation och utredning. Den är inte igång än, den kommer igång under i slutet av året, så att vi är ganska nära där också. Vi har även möjlighet att göra anmälningar, ansökningar digitalt. Än så länge testar vi det inom kommunen så att säga, så att det är skolan som kan göra digitala anmälningar till socialtjänsten. Men det är egentligen bara för att testa hur det funkar, för att sen kunna släppa ut det, att alla invånare i Helsingborg ska kunna göra det. Så det är lite dagsplock om vad vi har. Men att vi har satt ihop den här seminariet nu, det är egentligen för den känslan som vi har och det som är ganska allmänt känt, att socialtjänsten just ligger väldigt, väldigt långt
bak vad det gäller digitalisering av sitt arbete jämfört med ja, dels många andra kommunala tjänster, men framförallt kanske kontra näringslivet där man befinner sig milsvid längre fram. Och vi har funderat väldigt mycket på vad är det som gör att socialtjänsten ligger så pass mycket i bakvattnet. Så då har vi satt ihop en panel här som vi hoppas ska kunna kanske inte ge svaret på frågan helt och hållet, men åtminstone borra bra bit djupare i vad kan orsakerna vara till att det är så och var finns lösningarna? Vad är det vi skulle kunna ändra på så att vi faktiskt kan ta de här kliven som socialtjänst också? Så jag välkomnar upp panelen här på scen. Vi kan börja med mannen sitt närmast här. Stefan Larsson, det är forskare från Lunds universitet och Tankesmedjan Fores. Och Stefan är en som vi har med oss i vårt digitala arbete. För det är också någonting vi har valt att fokusera mycket på. Att när vi gör alla de här digitala stegen så upplever man väl en viss rädsla i många fall från socialarbetarna där man säger att ja, men den här sociala relationen, det sociala mötet som vi har, det är något som är väldigt svårt att digitalisera, speciellt när det gäller någon form av maktövertag från myndighetsutövaren då. Så därför har vi tagit med forskare som bland annat tittar på just den frågan, att kan man skapa den här sociala relationen i en digitalt forum också? Även om det handlar om maktutövning. Och det är ett projekt som pågår året ut. Åtminstone, så får vi se sen. Och du kommer prata lite mer om det sen. Jag släpper upp resten också som står och väntar här. Vi har Sandra Seropian från organisationen Maskrosbarn. Vi har Åsa Furén-Thulin från SKL. Och vi har Dick Lindberg från Socialstyrelsen. Och vi har Alf Karlsson, statssekreterare åt vår digitaliseringsminister Peter Eriksson. Välkomna upp. Tack så mycket. Jag tänkte vi skulle börja lite med det här. Var befinner sig socialtjänsten överlag i Sverige idag? Och Socialstyrelsen och Dick Lindberg, du har ju varit med och tagit fram en ja, kunskapsutsikt, vi lyckas inte kalla det, men någon form av temperaturmätning som ni gör årligen och har gjort i ganska många år, där ni tittar på dels e-hälsa och dels välfärdsteknik i de svenska kommunerna. Var befinner man sig? Vad har hänt sen sist? Och den släppte ni väl nu i våras någon gång, den nya? I april. Kan du berätta lite om vad är era slutsatser i den här rapporten? Vi brukar konstatera att det går inte så fort som man tror. Debatten är ju hög ibland när det gäller digitalisering och e-hälsa och välfärdsteknik. Men i själva verket i kommunerna så är det inte så mycket som händer. Vissa områden är en snabb utveckling, men andra så är det betydligt långsammare. En sak som går snabbt fram är ju de här trygghetslarmen. Digitalisering av trygghetslarmen som man sätter på armen eller runt halsen på en gammal människa som behöver larma om man hamnar i nöd. Så där har man kommit ganska långt. Men i övrigt så är det lite mindre. Man trygghetslarmen kanske inte är riktigt vår del här, men hur kommer det sig att man har kommit så pass mycket längre med dem? Finns det någon liten... Jag tror att en av anledningarna till det var ju en etablerad... Trygghetslarmen är ju en gammal teknik som man har använt i många år. Och sen hade regeringen ett uttalat mål att man skulle digitalisera de här trygghetslarmen till 2016 års utgång. Det blev inte riktigt så, men man kom en bra bit på vägen. Mm. Så vad ser du? Vad är det utmaningen? Vad skulle kommunerna kunna göra för att komma närmare? Finns det någonting du ser staten skulle kunna hjälpa oss med för att sätta mer press på kommunerna, tänker jag, kring den digitala utvecklingen? Ja, jag tror att om vi börjar med kommunerna så tror jag att de skulle... Det vi hör och förstår när vi gör våra intervjuer och när vi samlar in material så handlar det ganska mycket om kompetens på alla nivåer. Dels på beslutande nivå hos politiker, hos chefer att förstå finessen med digitalisering. Förstå varför man kan ha glädje av det, vilka nytta det kan göra men också vilka hindren är och vilka svårigheterna är. Så det är liksom en sak som handlar om kunskap och så. Men också på chefsnivåer, på medarbetarnivå så handlar det också om att ha en kunskap och en kultur som medför att man är intresserad, som medför att man inte är rädd för tekniken och att man får ett intresse för det. Jag tror att kommunerna behöver ta
ledningen också, att man behöver ta ett tag och visa det att vi är intresserade, vi behöver jobba med det här och förstå att det här är liksom världen som vi befinner oss i. För nu är det lite grann så att det är marknaden, det är leverantörerna som har lösningarna och som säljer in dem på sina villkor. Och det är inte kommunerna som är med i utvecklingen och förstår och har tagit fram det här. Ja. Så det är någon kompetens- och kulturproblematik som ligger bakom kanske? Ja, en del. Ja. Ja. Det är ingen enkel matematik, men det är en av de saker som vi ser som jag tror är en nyckelfråga. Mm. Ja. Stefan, jag pratade lite om det innan, att du har ju varit med och tittar rent med forskarögon egentligen på vårt arbete kring digitalisering i Helsingborg. Och ni har ju varit med innan vi startade igång det hela, eller ja, i början här, så tog ni fram en kunskapsöversikt egentligen. Vad säger forskningen på området och vad finns det beforskat här? Fördelen med att vara så här fri med de här mickarna är att man kan ha hela rummet som sin scen, men jag gled ut sändningen, tror jag. Jo, ja, men och innan du går in på det så kommer jag dyker upp massa frågor på min skärm här. För att det finns möjlighet att ställa frågor här digitalt också. Den som vill ställa en fråga kan gå in på menti.com och fylla i koden här. Och jag vet att det är väldigt många som sitter och tittar på detta via livestreamen. Och de har redan börjat dundra in frågor här. Så att vi ska se vilka jag kan plocka av dem sen. Det kan vara 2 miljarder ungefär så, på Facebook. Ja. Men första steget i all forskning är ju att kartlägga lite grann vad kunskapsläget befinner sig överlag. Liksom. Så att även om vi just nu har pågående en slags följeforskning av projekten ni har i kommunen, så gjorde vi under hösten och publicerade i mars, tror jag, den här. För vi är så ganska tunna, men ändå kunskapsöversikten. Och kan konstatera att alltså, visst, det pågår en del utvecklingsarbete, men samtidigt så tenderar, i vart fall i Sverige, vi var dåliga på att publicera det på ett sätt så att sådana som jag kan hitta det. Så att ibland när man kommer i kontakt med kommunen och frågar, vad har ni gjort då? Har ni utvärderat det? Ja, visst har vi gjort det. Och lagt det på vårt intranät. Och så man bara, men släpp ut det så att vi kan hitta det. För det, risken är ju annars att varenda liksom utvecklingsprojekt uppfinner hjulet igen eller gör samma misstag som någon annan. Eller, du vet, det är svårt att lära sig av varandra. Så det är ju en insikt. Och sen en annan insikt är att det är lite större forskningsprojekt finns det inte så många av. Alltså, som på lite djupare sätt studerar och utvärderar och liksom konstaterar hur läget är. Sen finns det ju massa utlandsforskning, en del i Kanada som har gjorts under många år. Liksom. Men och delar av det går ju att översätta, men andra delar går inte riktigt att översätta för att vi har en annan typ av organisatorisk upplägg i Sverige. Liksom. Och regleringen kan se annorlunda ut också. Så att man kan konstatera okay, vissa utmaningar med kanske etiska frågor i relationen brukare, handläggare till exempel. De kan utmanas och där måste vi tänka lite nytt och fundera på hur finns det några fallgropar där. Liksom. Men sen finns det andra med hur organiseringen ser ut som inte riktigt går att översätta. Så jag skulle säga att det är ett relativt obeforskat område. Jag skulle gärna se mer forskning på området. Helt klart. Men kan forskningen handla om att vi inte har kommit så långt med digitalisering? Så det finns jättemycket att forska på, eller vad är... Ja, lite... Där kanske nu måste vi nyansera, tror jag. Digitalisering är väldigt mycket. Liksom. Och vi har digitaliserat i kommuner sedan... Liksom, det är flera decennier som vi har pratat om digitalisering. Även om vi har kanske haft bredband, IT, IKT... Mm. Och så nu pratar jag om digitalisering i den terminologin. Mm. Men det kan ju vara allt ifrån smartphones, användning och utbredning i samhället som kanske på 6 år har exploderat. Liksom. Men det är också uppkoppling och datorer och det. Så att det beror på vad man menar lite. Men, och då blir det ju också vilka verktyg man ska ta till sig. En del kunde ju vara att man har bättre datahantering, alltså datan om individer. Där är vi ju numera mer genomtänkta. Men sen kunde det vara bara liksom hur man kommunicerar, du vet, videochatt eller vanlig chatt eller finns det alternativ till telefoni och ses fysiskt. Det är ju också en del av digitalisering och den kanske är enklare att snacka om egentligen på vissa sätt. Och sen så finns hela den här system, vi sitter fast i jobbiga systemdebatten också som är ganska vanlig. Som kanske också är en upphandlingsfråga eller innovationsfråga, att vissa typer av ärendehanteringssystem inte kan kommunicera med andra. Mm. Eller att olika... förvaltningar upphandlar enskilt faktiskt så att en brukare går till socialförvaltningen, ska få ut sitt bistånd på ytterligare förvaltning och kanske ska ha omsorg på en tredje liksom. Det är också så här, ja. Så det är inte bara
det är långt från bara teknik kan man väl också summera med dem. Mm. Men hur ser invånarna som vi pratar om? Vi vill på något sätt skapa mervärde för invånarna. Det är ju därför vi på något sätt digitaliserar oss och vill digitalisera oss. Och Sandra, du kommer från organisationen Maskrosbarn som är en organisation som jobbar väldigt nära barn och ungdomar i, som har kontakt med socialtjänsten. Och ni jobbar väldigt mycket i olika projekt, som samskapande projekt där bland annat vi i Helsingborg är med, där vi försöker rita det här kopplingen mellan socialarbetare och barn och ungdomar så att vi på något sätt ska kunna skapa mervärde i våra tjänster genom att de som använder dem faktiskt får ett större inflytande över dem är uppbyggda. Mm. I de här olika workshopen ni har och när ni har kontakt med ungdomar och så vidare, vad är förväntan hos barn och ungdomar kring den digitala kontakten med oss? Ungdomarna säger till oss att det är ju alldeles för lite möjlighet idag att nå socialtjänsten. Väldigt många av våra ungdomar som har kontakt med socialtjänsten vet inte ens vad deras socialsekreterare heter. De har ingen aning om hur de tar kontakt på något sätt. De säger att kan jag inte få skicka ett sms i alla fall för att det är så jobbigt att ta upp telefonen och ringa växeln och så ska man fråga och ta sig vidare och sådär. Så enligt dem så ligger vi ju väldigt långt bak, precis som du säger. Och där så driver vi på Maskrosbarn frågan att så här, unga måste själva få vara med i det här arbetet. Annars så tror jag, eller övertygad om, att vi riskerar igen att lägga väldigt mycket pengar på någonting som kanske inte når fram till målgruppen själva. Så att vi verkligen ser till att det är anpassat efter barn och unga själva. Då måste de vara med i det arbetet. Och där även från forskningens sida att man tar in barn och unga ännu mer, tycker jag vore fantastiskt. Hur är den här känslan av ungdomarna att vilja vara anonym, så hur får man en känsla för det? För jag tänker det blir ju på något sätt en sån väldigt, väldigt rädsla när man pratar om det, så att det går ut på det digitala nätet så kommer vi på något sätt inte att kunna vara anonyma längre. Nej. Är det en rädsla hos barn och ungdomar som du upplever också? Ja, det beror på vilka barn och ungdomar vi pratar om. Vi träffar ju väldigt många som aldrig haft kontakt med socialtjänsten men som verkligen behöver kontakt med socialtjänsten också. Och där är ju det största problemet att man inte vet vad socialtjänsten gör. Så i en digitalisering så är det ju också väldigt viktigt med information ut till barn och unga. Att man lätt kan få det utan att man tar steget och hör av sig. Men sen också så vore det ju fantastiskt om det fanns ett sätt att vara anonym och kanske skicka frågor i början. Någon form av chattfunktion. Det har vi diskuterat med väldigt många kommuner, men det är ganska svårt att få till. Vissa har ju ett sånt arbete på gång, men det borde ju finnas över hela landet. Och där säger ungdomarna att man behöver inte få ett svar direkt. Man behöver inte chatta live liksom. Men att man kan skicka in en fråga och veta att man får svar kanske inom några dygn eller ett dygn eller så. Vore bra. Och ungdomarnas bild av den här idén som kanske finns inom vissa socionomkretsar att det är svårt att skapa en social relation på nätet. Är det någonting som ungdomarna lyfter i någon form? Alltså idag så har ju många ungdomar de flesta relationer på nätet. Det ser ju helt annorlunda ut idag än bara när jag var ung liksom. Så att det är inte ett så stort problem som kanske vi vuxna tänker, skulle jag säga. Men den personliga relationen till socialsekreteraren, det är ju det alla ungdomar jag möter beskriver som det absolut viktigaste för att våga berätta hur man har det hemma och då kunna få hjälp. Så vi får ju inte tappa den personliga relationen i den här digitaliseringen, och vi behöver tänka kring det. Och där tycker jag det är fantastiskt att ni har tänkt kring att så här, man kan både ha fysiska möten och ses på nätet liksom. Och att det kan gå snabbt och att man är tillgänglig även efter skolan. För det är också ett stort problem att socialtjänsten jobbar under skoltid och sen så när ungdomarna är lediga så är det svårt att få kontakt med socialtjänsten. Så. Åsa och Dick, Åsa och Alf, ni har ju lite kanske övergripande perspektiv på de här frågorna. Och håller ni med om den här debatten som varit nu här? Ligger vi långt bak kring socialtjänst om man jämför med exempelvis vård och omsorg eller andra kanske ganska liknande verksamheter? Så? Skulle du börja? Ja, men det gör vi ju. Och det säger ju även våra medborgare att vi gör helt enkelt. Så att det är ju helt riktigt. Och varför? Ja, varför är den... nu? Ja, men jag tror att den här gruppen som vi servar helt enkelt, de är inte de som skriker högst efter det här. Men jag tror att de behöver det lika mycket dem. Mm. Så att det gäller ju att vi
som jobbar inom socialtjänsten verkligen sätter det här på kartan. Sen tror jag också att det är en ledarskapsfråga rakt igenom. Man kan inte, som ni var inne på, en socialarbetarkår som inte är mogen. För jag tror visst att de också är mogna. Men vi måste avsätta budgetar för det. Vi måste ha det i våra ledningssystem. Alltså vi måste i våra verksamhetsplaner ha med det här. Politikerna måste börja diskutera de här frågorna. Och ledarna behöver avsätta tid för att diskutera innovationer, tänker jag. För vi måste ju våga och utveckla nya saker. Jag var och lyssnade på Trelleborg exempelvis, som har en robot som gör försörjningsstödet idag. De sparar oändligt mycket tid på det här. Och det är ju verkligen socialtjänst. Och så jobbar man med att få människor ut i arbetsmarknaden istället. Det är ju ingen som har behövt sluta. Och det var ingen av medarbetarna som var särskilt rädd för detta. Så det gäller att få med sig medarbetare och, som du säger Sandra, att få med sig de vi tillför, så vi gör verkligen de rätta sakerna. Så det är en ledarskapsfråga, skulle jag vilja säga, i mångt och mycket. För det är digitalt ledarskap på något sätt som måste utvecklas i kommunerna bland annat. Men för jag tänker lite, vad har du någon svar på den frågan då? För att det satsas inte någonting så jättemycket på just det digitala ledarskapet. Det talas väldigt tyst om det. Jag tänker när man annars satsar på chefsutveckling, så när det handlar om medarbetarskap eller handlar om ekonomi och budget, och då finns det ofta en rad olika program man ska gå igenom för att överhuvudtaget kunna få bli chef. Men det digitala ledarskapet adresseras ju inte på samma sätt riktigt. Nej, vi kan ju börja från grunden. Hur mycket läser vi på det här, om det här på Socialhögskolan, tänker jag. Vi kan titta på våra myndigheter. Får jag vända mig till dig? De är inte heller så kunniga på de här områdena. Vi hade alldeles nyligen en diskussion med IVO. Där vi, nej, inte förlåt IVO, nu ska jag inte blanda in dem, men vi har haft med IVO också. Med SIS, för vi vill ha digitala underskrifter. Det slutar med att vi skickar en framställan till er på regeringssidan för att få digitala underskrifter istället för att hålla på med faxen. Alltså, så det är en mognadsgrad både hos myndigheter och hos kommuner. Och det måste börja hela vägen ner och spela ner hela vägen ner. Men framförallt så måste vi vara modiga inom socialtjänsten och avsätta tid. Och då tror jag att det här kommer gå framåt fortare. Nej, men, vad säger du, Alfon? Nej, men precis. Och regeringen beslutade precis om en digitaliseringsstrategi över hur ska vi ta ett samlat grepp om digitaliseringspolitiken i Sverige. Och då har vi sagt att vi ska fokusera på några områden. Ett av de viktigaste är digital kompetens. Ett annat är digital trygghet. Vi har digital innovation och digitalt ledarskap. Och jag tycker att de knyter an till just den här frågeställningen. Vi kan se att inom hela den offentliga sfären så har det saknats, och inom stora delar av Sverige också, saknas ett tydligt digitalt ledarskap. Bara en sån sak som att vi har pratat om, vi har IT-chefer som pratar om IT som en infrastruktur- och teknikfråga, istället för att ha en digitaliseringsledare, liksom en utvecklingsledare som leder arbetet på koncernnivå på myndigheter och kommuner. Det är en sån sak. Men vi har ju också, till exempel Myndigheter för delaktighet har fått 7,5 miljoner för att hjälpa kommuner med arbete med digital trygghet. Så vi jobbar en hel del framåtriktat för att få både kommuner och andra att jobba liksom med digital trygghet inom till exempel socialtjänsten. Men det är faktiskt, precis som sades tidigare, en ganska stor skillnad på att jobba inom socialtjänst och att till exempel jobba inom skola eller inom kultur. Det är mycket lättare att digitalisera kulturverksamhet utifrån dess förutsättningar än att jobba med socialtjänst som har väldigt många olika målgrupper. Men nu tog ju du här det här fantastiska exemplet som jag tog med Trelleborg. Men jag tycker det är ett tydligt exempel på ett digitalt ledarskap där man använder digitalisering för att kunna fokusera på rätt saker. Och från politikens och beslutsfattarens sida våga släppa makt. För det är det handlar om. Så att rätt personer kan göra rätt saker. Men du pratar mycket om det här digitala ledarskapet. Och det står ganska mycket om det i den digitala strategin som ni släppte. Men har du några mer konkreta? För det är ju ganska luddigt beskrivet även i strategin, kan jag tycka, kring det digitala ledarskapet. Man påtalar att det är viktigt. Men det är ju inte så jättemycket mer än så. Hur ser du på det? Ja, men vi har ju ändå sagt att vi ska ha en vision e-hälsa 2025. Vi har pekat ut ett antal strategiska inriktningar, och e-hälsomyndigheten som nu har fått en ny generaldirektör har liksom ett strategiskt arbete också och inom det området. Men jag tror att, och inom
ja, Ardalan Shekarabi håller på som är liksom ansvarig för att driva på digitaliseringsarbetet inom offentlig sektor. Mm. Så vi försöker, vi har liksom sagt att okej, låt oss från regeringens sida, vi samlar oss, vi styr mot en viss inriktning. För tidigare så har det ju varit liksom tusen blommor blomma och alla blommar på sina fantastiska sätt. Det är ju en sak som vi gör. Men jag tror att en viktig, väldigt viktig sak, det är att man inom alla kommuner, regioner, statliga myndigheter ser digitalisering som en ledningsfråga och sluta se det som en teknikfråga. Och se det som ett verktyg för att ja, nu har vi problem här med att rekrytera kompetenta medarbetare. Hur kan vi digitalisera verksamheten för att möjliggöra att behålla och rekrytera nya medarbetare? Till exempel att sluta se det som vilken kravställning ska vi ha i upphandlingar. Jag tycker man från kommunernas sida ska kunna ta steget ut och säga att okej, SKL har Inera. Varför inte överlåta, så här, se till så att man får... ja, kommungemensamma lösningar, och så kan man själv göra det som är bäst, nämligen kontakter med medborgarna. Det vore ett riktigt digitalt ledarskap, tycker jag. Åsa, du ville komma in här. Ja, jag tänker så här, du pratar ju om den här samordningen och att man måste ha en samordning på kommunal nivå, men jag menar, det ligger ju på flera myndigheter hos er, och ni har ju jag tycker att ni har väldigt svårt med samordning. Det ligger på e-hälsomyndigheten, det ligger på myndigheten för delaktighet, det ligger på Socialstyrelsen. Så att jag vet att ni har tillsatt en samordnare som ska försöka samordna det här på regeringskansliet, men det är ju lite otydligt även hos er, tänker jag. Ja, och det stämmer, vilket är varför vi när vi beslutar om den här digitaliseringsstrategin också sa att det låter inte så fantastiskt sexigt, men för oss är det viktigt att vi inom regeringskansliet har sagt att vi har en statssekreterargrupp med de viktigaste, närmast berörda som jobbar med digitalisering, som ses kontinuerligt, följer upp digitaliseringsfrågorna och styr tillsammans med digitaliseringsrådet som jobbar med Peter Eriksson för att få det digitala ledarskapet. Och ett av våra fokusfrågor nu, det handlar till exempel om avvägning mellan integritetsskydd och utveckling. Och hur vi ska lyckas hantera det så att man får den utveckling man behöver inom till exempel socialtjänst, hälso- och sjukvård. Och samtidigt klarar av integritetsskyddsfrågor. Det är en sån sak. Mm. Och så har ni gjort en överenskommelse med oss på SKL. Men jag skulle kunna tycka att det var väldigt bra för kommunerna också att ha som inom landstinget. Där har man en professionsmiljard som man kan använda till en stor del av digitalisering. För det här kostar ju också pengar. Så det vore också bra om staten kunde i en överenskommelse med SKL kunna ge pengar också till kommunsidan, tänker jag. För de har gjort på landstingssidan under ganska många år. Vill du svara på det? Ja, det är intressant. Visst är det? Stefan, du vill komma in där? En kommentar kring teknik. Jag menar, det är ju också i svensk politik har vi ju hållit IT och teknik som en gren för sig. Vi har ju inte haft någon riktig digitaliseringsminister tidigare, till exempel. Och det har klumpats ihop med energi- eller bredbandsfrågor mycket. Så att jag tycker att Sverige som politisk organisation har inte varit så mogen för att fatta att teknik är så mycket mer än teknik. Även om såklart liksom samhällsvetenskap, humaniora och så, när de studerar teknik eller vi studerar teknik, så fattar vi att det har ju med liksom, ja, stoppar man in i en organisation så är det liksom maktfrågor, det är kostnadsfrågor och allt möjligt liksom, juridiska utmaningar och så vidare. Men så att jag tycker att vi, det är ju ändå relativt sent som den svenska politiken ser ut att ha liksom greppat den här lite bredare IT-relaterade samhällsförändringsperspektivet. Men jag tänker bara, för att landa i den, det här är ju mer nationellt, men för att landa i den lokala kontexten, så ser det ju ut som att en av de riktiga utmaningarna är ju att hur ska man då implementera förändringsarbete i en profession som upplever sig vara väldigt stressad och har väldigt lite tid över. För att all förändring är ju någon slags transaktionskostnad. Hur ska man då komma och säga, nu ska vi göra nya, ha nya sätt liksom. Och säga det till folk som känner sig pressade, det är inte så lätt. Så där är en av nycklarna. Hur ska man få till det då? Ja, möjligen resurser ökat. Men sen nu tittar jag på Dina här också. Jag tänker att en sak som Helsingborg ser ut att ha dratt nytta av är att ha snackat om digitalisering på massa olika områden i staden. Så att det framstår som lite mer naturligt även när socialförvaltningen poppar upp och säger vi ska också testa och utveckla oss. För det har vi gjort på andra områden. Liksom. Så då utmanar man en mer konservativ kultur. Då blir det svårare att säga säga nej för alla som är där. Liksom. Så att jag tror att det blir ju delvis en ledarskapsfråga, men det blir också en slags kulturförändringsfråga, skulle jag säga.
Du vill komma med, Dick, också? Ja, du svarar lite grann nästan på det jag tänkte säga. För jag är lite rädd, jag har en känsla av att när man pratar om digitalisering så här generellt i samhället så är det ändå så att socialtjänsten i kommunerna inte hänger på. De blir ändå inte en del av den här satsningen eller den allmänna digitaliseringen. Det är så pass mycket specifika frågor och specifika saker att ta ställning till när det gäller socialtjänsten, när det gäller hälso- och sjukvård i kommunerna som kanske inte möts i den här allmänna digitaliseringssträvan. Det är inte på alla ställen man har gjort som i Helsingborg där man verkligen har kommit med på banan då i den allmänna digitaliseringen. Ett av de exemplen som vi brukar och har nämnt i våra rapporter, det är att vi vet att kommunerna är väldigt aktiva när det gäller bredbandsutbyggnad. De är ledande där och det finns, tror jag, drygt 150 stadsnät i landet. Alltså hälften av alla kommuner har ett eget stadsnät som man äger eller via något bolag. Men socialtjänsten är ingen del utav det. När man då har sina trygghetslarm så väljer man att koppla dem via de mobila näten och inte via de egna fibernäten. Så. Och hur är det på äldreboendena, Dick? Där är det ju inte alls utbyggt. Om man säger så. Ja. Men någon fråga jag tänker på lite, det är ju att vad skulle staten kunna göra mer? För jag tänker när vi har andra kommunala verksamheter som exempelvis skolan, där har ju Skolverket gått in och ganska tydligt definierat att digitalisering är någonting som vi ska jobba med. Digitalisering ska finnas i läroplanen och det är ganska tuffa krav man ställer kring digitalisering. Men på det sociala området så finns det ju ingen kravställning. Och på något sätt kan man kanske tänka sig att det hade varit en väg framåt att faktiskt från centralt håll ställa ganska tydliga kravställningar på ganska enkla digitaliseringslösningar. Att ställa ett krav på kommunen att inom så lång tid så måste ni kunna ha en såväl digital som fysisk kontakt med alla era klienter. Hur ser ni på en sån? Vill man ha mer statlig styrning kring den här frågan eller är man nöjd med att staten på många sätt håller sig borta? Någon som... Ska jag börja? Ja, varsågod. Kommunernas sida. Vi har gjort en överenskommelse och en överenskommelse utan pengar då. En överenskommelse så är man ju två parter och man kan bestämma tillsammans vad det är som ska utvecklas. I år så jobbar vi ju med... får ni hjälpa med informatik och begrepp och liknande för att kunna följa data och att vi ska kunna prata samma språk. Nästa år så blir det något nytt som vi kommer lägga krutet på. Och så tar ju ni personal från er och vi tar personal från oss och så samlas vi runt detta. Det är ju ett väldigt bra sätt att jobba och att komma överens. Det behöver ju inte alltid vara att man ska liksom trycka ut via ett regelverk, för då måste man också jobba med implementering. Man kan inte bara stifta regelverk utan att tillföra någonting mer. Så att jag tror att en överenskommelse tillsammans med ekonomiska förutsättningar vore det allra bästa faktiskt. Och det är inte alltid att myndigheterna kanske är de bästa att nå ut med implementering. Ni gör väldigt fantastiska kunskapsunderlag som vi sen från SKL tillsammans med den regionala stödstrukturen måste få ut på olika sätt då. Så att ja, jag vet inte om det är regelverk och vi ska peka med hela handen som alltid ska gälla och råda. Man kan ju se på hur vissa av våra nordiska grannländer har jobbat. Tittar man på Finland så visserligen har en något annan struktur när det gäller hur man leder och styr verksamhet. De har ju pekat lite mer med hela handen och har lite mindre kommunalt självstyr också för den delen. Men vi har ändå pekat ut sagt att till exempel det här standardiseringsorganisationens organet SIS har ju fått pengar för att ta fram standarder, digitala standarder inför äldreomsorgen och försöker styra mot att vi ska jobba på ett mer standardiserat, enhetligt sätt, använda standardiserade begrepp. Och det är också något som jag tycker har framkommit i dialogen med till exempel SKL och andra organisationer, att det finns en tydlig efterfrågan på att staten är så vänlig och talar om hur ger tydliga bra förutsättningar för upphandling, för kravställning. Sen så får vi lita på att vi har organisationer som verkställer och genomför det. Och vi kommer sen också jobba med uppföljningen och mätningen och kvalitetssäkringen förstås.
Och vi har ju också varit med och inrätta det här samverkansforum för välfärdsteknologi som ju är liksom ett samarbetsplattform för myndigheter och Vinnova med flera. Och Vinnova ingår där också för att vi ska kunna driva på teknikutvecklingen inom välfärdsområdet. Och, men så är det, jag tycker att den här inledande kommentaren här pekar på hur underprioriterat vissa D-sektorer har varit inom den välfärden, och socialtjänsten har väl kanske inte präglats av att det är där man först har tänkt på nu ska vi ha teknikutveckling som är vare sig användarvänlig eller brukarvänlig. Jag var en gång till en kommunjurist och hjälpte till med att upphandla vissa IT-system. Jag kan inte säga vad de heter, men det började på pro. Och det var inte så att användarvänligheten och brukarvänligheten var det som stod i fokus. Så där har, men där tror jag att, men vi har liksom passerat förbi det, och nu kan vi se från statens sida se att vi kan ta ett tydligt ledarskap när det gäller liksom ge förutsättningar för hur man ska kravställa och hur man ska gå vidare. Men jag tror att en stor utmaning som vi behöver fokusera på nu, det är liksom kopplingen integritetsskydd, verksamhetsutveckling och hur vi som då kommer hjälpa till både inom hälso- och sjukvård, omsorg och socialtjänst. Dick och Sandra och sen Åsa vill komma in här. Och... Nej, jag tror ju inte heller att det där med regler och ny lagstiftning och så där kanske är det som är, behövs allra mest i alla fall. Risken är att en reglering blir kontraproduktiv. Vi har ju, tekniken utvecklas och det är lätt att man låser in sig om man liksom går på ett spår eller för mycket. Jag kan tänka mig att det kan vara det man behöver är standarder. Man behöver liksom de övergripande förutsättningarna som staten kan göra. Så skapa förutsättningar för. Vi brukar prata om att styra med kunskap och kanske inte styra med regelverk i första handen. Utan det handlar om att ge kommunerna förutsättningar på olika sätt att jobba med utveckling, innovation. Verksamhetsutveckling, innovation och verksamhetsutveckling är också lite så där att pratar man innovation så tänker man ganska snabbt teknik och så där, men det handlar mycket om ledarskap, det handlar om hur man organiserar sin verksamhet och utför sitt jobb till godo för de som socialtjänsten är avsedd för. Ja, så där. Sandra. Ja, innovation är ju ett väldigt bra ord. Det gillar vi på Maskrosbarn. Och där tänker jag också igen då att det är så viktigt att ha med brukarna i den innovationen så att vi verkligen får ut någonting riktigt bra. Jag tycker det är jättebra det ni säger och den mer övergripande strukturella nivån. Men jag vill också prata lite mer om socialsekreterarna. Jag är själv utbildad socionom och vi var inne på det tidigare med utbildningen. Det finns ju ingenting på socionomprogrammet kring de här frågorna idag. Och där tror jag också det är viktigt att vi så här... Ja, men för in det och att man kommer ifrån bara den här traditionella synen på socialt arbete och hänger med lite mer i den värld vi lever i idag och hänger med våra barn och ungdomar också. Så där skulle jag se att det kom in som att det faktiskt var ett krav på alla högskolor och universitet runt om i landet, den här delen. Jag har fått in en fråga. Det dundrar in frågor här på det här... På vår menti. Och en fråga innan jag släpper in andra kommer just om det. Frågan är hur ser utbildningsinstitutionerna, socialhögskolan på frågan? Ops, inte kunskap, inställning. Är det så du som är då, Åsa, vad ser du om det? Ja, men inställningen är ju det här som vi var inne på förut, att ett möte kan bara vara ungefär om man är i det fysiska rummet. Nu ska jag inte prata för alla universitet utan några styckna som jag har talat med är det så på. Jag går tillbaka till den tidigare frågan också. Det finns ju ett visst regelverk som man kanske måste tydliggöra ändå. Nu börjar jag prata mot mig själv här. Det är ju socialtjänstlagen. Därför att om IVO tillsynar oss så är det ungefär som det är någonting utanför om man ska använda teknik eller om man ska använda digitalisering. Här är mötena, de är helt okej. De behöver man inte ens tänka över. Men här är teknik och digitalisering och då måste man ha ett samtycke som är väldigt, väldigt grundat. Och då tänker jag så här, i socialtjänstlagen så kanske man också skulle behöva skriva in nu när vi ska ha en socialtjänstöversyn att det finns... Alltså, vi måste modernisera mötena. Och precis som Sandra sa så tror jag också att det, ibland kan det vara väldigt bra att ha kanske en videolänk och ha ett möte med en ungdom. Det behöver inte vara ett maktutövande utan det kanske till och med är mer makt för barnet som är van att befinna sig i sådana här sammanhang. Så att vi måste liksom vända på perspektiven och få en tydlighet i det tror jag.
Stefan, du ville komma in där. Ja, jag kan inte heller tala för alla utbildningar såklart, men det vi behöver nå är väl en slags normalisering av digitalisering. Så det är inget konstigt. Nej, och det precis. Är ju inget konstigt, för att jag menar, vi har väl en 90% någonting av smartphones, vi har ju en internetuppkoppling på 98 någonting. Du vet, sådär, det är ju vardagen liksom. Så risken är ju att det pågår en teknikdriven samhällsutveckling, och sen så när man ska prata med kommunen så är det plötsligt lite mer traditionella format liksom. Speciellt de unga är kanske lite mer early adopters. Men jag tänkte säga var experimentlusta kan man översätta innovation till också. Vi måste våga testa liksom. Och det gäller även juridiken, tänker jag. Och juridiken är ett område jag gillar väl mycket som rättssociolog och jurist. Alltså, men den behöver utmanas. Alltså, för den är ofta en gråzon, och så säger den så här, allmän handling är det här, sekretess är det här. Men den är skriven på några decennier sedan. Och då är det inte så här, hur översätter man det till en chatttjänst och allmän handling? Ska den skrivas ut och förvaras i perma? Vad är liksom? Så att där måste man testa de frågorna hela tiden. Men för att avsluta det här, då tänker jag att, för när vi har snackat på olika ställen så märker jag att det finns ett stort intresse. Folk är väldigt nyfikna. Men det som vi behövs, och det tror vi alla kan bidra till, är ett erfarenhetsutbyte mer på kommunal nivå. Alltså att man liksom samlar folk och så snackar man om det, så visar man upp lite exempel. Så kolla, det här funkar ju, det är inget konstigt. Det är normalt. Så mer erfarenhetsutbyte på liksom låg nivå, tror jag. För att få det här att växa snart, även om det är klart top-down-styrning kan påverka och bidra, men erfarenhetsutbyte på golvet behövs mer, skulle jag säga. Alf? Jo, som jag sa, i digitaliseringsstrategin har vi pekat ut att digital kompetens är ett av våra fokusområden. Och då har vi särskilt sett vilket vikt det finns i att universitet och högskolor i ökad grad digitaliserar, alltså inför digital kompetens i utbildningar. Men det är ju inte någonting som man behöver skriva in i så här högskoleförordningens examensmål eller någonting sånt. Lärosäten jobbar redan i hög grad digitalt, men de har liksom digitalisering som IKT. Man har inte det som en naturlig del i hur man arbetar. Jag utbildar mig som jurist. Jag lärde mig förstås ingenting om det här, kan man tro. Jo, 1990 när jag började så hade jag 2 högskolepoäng om IT och juridik. Hur man skulle söka information och jobba digitalt redan 1990. Liksom så. Så det går att få in digitalisering som metod och jobba med det på utan att staten pekar med hela handen. Det kan man göra självständigt från lärosätets nivå. Men det kanske också krävs en politisk styrning. Det är ju en del. Men en annan del handlar, som vi ser inom många andra sektorer, titta på bostadssidan som jag också håller på med. Det handlar om osäkerhet och okunskap hos medarbetare. Att man inte känner sig trygg i hur ska man tillämpa regelverken och vad är det som gäller. Och är man inte trygg och säker, och då går man på det trygga. Vilket i bostadssektorn är att man vänder sig till en kommunjurist som säger avslå du så blir det bäst. Eller inom socialtjänstsektorn blir inte ta Skype-samtal. För det är osäkert, konstigt. Säkert är ett fysiskt möte. Och så där måste vi också tänka på det digitala ledarskapet, att faktiskt ha led. Är det någonting som jag är stolt över hos många svenska kommuner, så är att man vågar utmana och testa gränser. Kanske man inte ska säga från regeringens sida, men vi har många kommuner som går före och vågar utmana. Och är det någonting som beteendevetare och socionomer kan en hel del om, så är det ju det. Ja, men det måste vi nästan få. Sandra, du ville komma in där. Ja, jag vill bara hoppa fram lite i att så här, förhoppningsvis då, att det finns mer resurser så småningom i de här frågorna, att vi kommer längre i det sociala arbetet när det gäller digitalisering. Och då vikten av att utvärdera och se när vi väl testar, tänker jag, och att vi har med barn och unga i det. För det är vi också väldigt dåliga på inom socialtjänsten idag, att faktiskt fråga barn och unga vad tycker de om de insatser som finns och hur vi har organiserat oss och sådär. Så att vi hamnar rätt, så att vi inte gör någonting som vi tycker är fint och sen når det inte ut liksom, på rätt sätt. Tiden börjar rinna ut så här. Det är ett väldigt intressant samtal. Jag skulle gärna fortsätta det länge till. Men jag tänkte att vi har en sista fråga jag skulle ställa till alla er egentligen. Och vi har bara tid med ett lite kort svar. Men det är egentligen, vad är den största orsaken till att digitalisering av socialt arbete ligger så pass långt efter andra sektorer? Är det lagliga hinder? Är det en traditionell socialarbetarkår? Är det en låg efterfrågan från invånare? Eller är det tekniken som inte tillåter det?
Om ni ger ett snabbt svar på den frågan, Dick kan börja här. Nej, det finns inga snabba svar. Jag tror det är en mix. Jag tror att vi har pratat mycket om kompetens, och det är en absolut en viktig faktor. Kommunerna behöver ta ledningen, man behöver se till att man kan saker och vet vad det handlar om. Andra? Ja, jag tror också att det är en kombination såklart. Men resurser skulle jag vilja säga, att det behövs mer resurser, och även hur vi ser på digitalisering inom socialt arbete. Åsa? Jag är benägen att hålla med dig, Dick, där, att det är mycket kompetens, men också att man behöver medel för det. Och i socialarbetarkåren, i ledarskapet, så har det varit så mycket att man ska göra rätt istället för att göra rätt saker. Och det har också präglat, tror jag, hindret för den här utvecklingen. Att så mycket har gått åt till att försöka följa allt vad våra myndigheter vill och inspektioner vill och liknande. Sen tror jag också att myndigheterna måste bli mycket mer erfarna och få mer kompetens. Så att de faktiskt tillsynar också på ett schysst sätt. Alf? Ja, jag skulle säga att det handlar om brist på digital kompetens. För får man en ökad digital kompetens, oavsett om det är stat, kommun eller landsting, så kommer man identifiera vad som är problemet i juridiken och inte bara säga slentrianmässigt att juridiken är problemet. Jag kan känna, som håller på med juridik, en stor del av mitt problem, att nej, det är det inte. För Finland tillämpar exakt samma EU-rättsliga regelverk som vi gör och ser inte de problem som vi gör. Så det har jag lite svårt att tro att det är där det ligger. Men med tydlig digital kompetens, med digitalt ledarskap, så kommer vi våga testa, utmana och då till slut identifiera vad juridiken är problemet. Stefan? Ja, som forskare får jag lite ångest över de snabba raka svaren. Jag brukar lämna det till politikerna. För det samverkar ju, det är så många saker som samverkar. Men en kulturell och förändringsvilja ser jag som en väldigt central sak. Så att man måste känna att det är normalt att göra detta. Testa, våga. Där finns det. För att om man inte känner det, då går det att använda juridiken som ett argument för att inte behöva. Nej, det går inte. Det är omöjligt. Så kan man säga. Juridiken säger stopp, eller tekniken säger stopp. Det går inte att ha privata utvecklare för vårt säkerhetsarbete och sådär. Liksom. Men ändå så, förändringsvilja, och det är en slags kultur. Ledarskap är väl en del av det, skulle jag säga. Men där någonstans håller jag med. Men ska jag också säga att vi ska ju summera vårt forskningsprojekt i januari-februari någonstans. Får vi se vad jag konstaterar då. Ja. Tiden är ute, men den som vill och är intresserad av de här frågorna kan fortsätta att diskutera det och ta del av vad som händer på området. Nu trodde jag att det skulle vara en ny bild här, men jag gjorde det inte. Det finns en Facebookgrupp som heter Digitalisering av socialt arbete, där vi för just den här sortens resonemang i flera hundra personer runt om i Sverige som är aktiva och delar med sig av idéer, tankar och funderingar och lösningar. Väldigt många som har tittat på oss via livestreamen och ställt väldigt många frågor. Jag har inte hunnit ställa mer än en av dem, men jag tänker att även de frågorna tar jag med mig och lägger ut i Facebookgruppen, så kan vi fortsätta de resonemangen där. Bra. Tusen tack för att ni kom hit. Och tack till dig också, som gör ett sånt bra jobb i Helsingborg. Tack så mycket.